Ja, hej. Jag heter ju Torbjörn Palm och det är ju kul för att jag upptäcker också att det är väldigt många som jag faktiskt känner, kanske också genom mina föräldrar. Jag är ju gammal Järfällabo och bott i Viksjö. Vi flyttade hit till Anderboda 68. Sen har mina föräldrar, vi flyttade med dem då till Stängselvägen, också på Rävkullen strax ovanför Anderboda. Så att jag föddes ju 61, så att jag har bott här nästan hela tiden. Jag har inte lämnat kommunen. Jag ett år var jag väl i Göteborg, men i övrigt har jag bara bott här. Och jag trivs bra. Och därför har vi nog setts allihop, för jag antar att ni också är Järfällabor. Kanske inte alla. Men då började man ju här och ja, de frågar, har du kommit från en musikalisk familj? Ja. Det var egentligen mamma, hon sa så här att nej, jag vill inte spela för att barnen säger att jag sjunger falskt. Hon slutade plötsligt sjunga godnattsånger för oss. För att vi hade tydligen sagt någon gång att hon sjöng falskt. Vilket då jag inte kommer ihåg. Men det var väldigt trevligt när hon sjöng de där. Det var ju Gubben Noak och Blinka lilla stjärna. Och pappa, han hade lärt sig gitarr av sig själv, eller lutan som man spelar. Han spelade desto mer. Och jag skämdes när det kom hem kompisar. Och han satt i vardagsrummet och lät som en trombon till sitt eget ackompanjemang. Han gillade ju jazz, tradjazz. Men då tyckte man det var pinsamt, men så småningom förstod man att uppskatta det lite mera. Och jag började spela klarinett i musikskolan. Fick Göran Kling, kanske några känner till. Jättebra jazzmusiker var han. Så han lärde mig spela jazz faktiskt. Det roliga är ju att jag lurade mig in i en liten jazzorkester som heter Corpse Dixie. Det var några äldre kompisar som pratade om att nu ska vi dra igång ett Dixieband. Och det var ju ute. Det här var ju 70-tal, slutet av 70-talet. Dixie var väl på revivaltiden, 50-talet. Då tror jag, då var det som störst kanske i Sverige. Men jag tyckte det där lite kul. Men jag var ju för ung. Jag var ju några år yngre än de här som jag såg upp till. Och då sa jag så att ja, men jag kan spela banjo. Hörde jag mig själv säga. Och jag hade en banjo, eller min pappa hade en banjo som stod inne i ett garderob. Och det visade sig att den funkade inte alls. På söndag, bra, vi ses på söndag, för då har vi replokal här i Nibbleskolan. Det gick inte, jag fick hitta på, jag fick ta fram en gitarr istället, för det kunde jag spela lite hjälpligt. Och då hade jag tur, därför att då var trumpetaren på slutövning, Tommy Forsberg. Han kunde inte vara med i den här första repetitionen. Då sa de, spelar inte du klarinett också, Torbjörn? Jo. Kan inte du spela trumpetstämmorna den här gången på klarinetten? Ja, det kan jag väl göra. Och sen den veckan övade jag mest i hela mitt liv. Och då blev jag riktigt bra på klarinett. Alltså hyfsad i alla fall. Så jag kunde spela trumpetstämmorna. Och då insåg jag att det här är roligt. Och jag började spela musik med dem. Vi reste ju runt på turnéer sen i Sverige. Köpte en buss och sådär. Så det var faktiskt riktigt. Det var det som fick igång mig att spela, för jag hade nästan tänkt lägga av i musikskolan då, eller jag hade lagt av. Men då kom jag igång. Jag spelade faktiskt med i musikkåren, så det var väl mitt notspel. Så då blev jag jazzmusiker i första hand. Sen träffade jag min fru, och hon spelade i Järfälla symfoniorkester. Och det här var någon gång på, ja, jag hade egentligen så träffade jag henne tidigare. Det kanske var under Lars-Åkes tid. För det var nämligen så att vi hade skåpen bredvid varann i gymnasiet. Hon var ju 2 år yngre så att jag tänkte inte så mycket på henne då. Men hon hade kommit ihåg mig då att jag hade skåpen där. Sen föreslog hon att jag skulle börja spela i den här orkestern. Att jag skulle komma och lyssna. Och så på den vägen var det. Och ja, så blev vi ett par och skaffade egna barn som började spela. Ja. Så det är lite min musikaliska bakgrund. Andra grejer jag kan berätta om, det är ju att jag har jobbat här faktiskt i det här bygget och ätit många gånger lunch i den här matsalen. Men det var mer än 10 år sedan. Jag jobbade som ingenjör då på ett företag som heter Northlight. Men nu jobbar jag som lärare i Nibble, Nibble eller i Källtorpsskolan i Kallhäll. Har matte och NO där.
Men nu har jag pratat nog om mig själv kanske. Nu ska jag gå in på själva därför jag är här, för att göra reklam. Och det här var ju roligt, för jag hade tänkt mig, ja, jag kanske kan sticka till er några reklamblad. Men det blir ett helt föredrag. Och det är ju roligt, för jag gillar ju att prata. Och det finns faktiskt mycket att berätta. Hur många har varit och lyssnat här på Järfälla symfoniorkester? Ja, det är i alla fall några. Jag vet att du också har varit där. Ja. Men då är det inte så många som känner till oss. Vi är en av de få symfoniorkester och amatörorkester som finns i landet. Förr var det vanligare, det har minskat. Järfälla kan fortfarande ståta med en sådan orkester. Vi har 5 konserter per år. För det mesta i Jakobsbergsskolans aula, som det hette. Nu heter det ju Järfälla kulturscen, har bytt namn. Då spelar vi musik med symfoniorkester förstås. Och då är det ju tiden mellan början på 1700-talet fram till ungefär 1900-talets början. Sen blir det musik som inte är frisläppt. Det vill säga att man måste betala upphovsmannen om man ska framföra den. Och det har inte vi råd med alla gånger om vi inte får tillstånd. Så att musiken ligger mellan 1700 och 1900 ungefär. Sen har vi spelat Lars-Erik Larsson, vi har spelat modernare verk av nutida kompositörer också när vi känner dem och de vill ha sina verk uppförda. Men det är faktiskt den musik jag tycker är bäst, det är den här gamla musiken, symfonimusiken. Och då är det 2 kompositörer som jag vill framhålla som har dragit fram musiken där vi är idag. Den klassiska musiken, jag skulle säga Bach. Därför där hände det någonting. Han fick musiken att modulera, som det heter, byta tonart. Förr kunde man bara spela på ett klaverinstrument i en tonart. Men Bach, han stämde om, eller han var med i den rörelsen som, där man stämde om pianorna. Eller piano fanns inte, cembalo var det på den tiden. Så att det gick att modulera, byta tonart i samma stycke. Och då började musiken efter det, efter Bach, skrivas på det sättet. Så det var en stor milsten. Och i slutet av 1800-talet, då kom en ny epok, nämligen den atonala musiken. Det var ju Stravinsky, skulle jag säga, som drog igång det. Där var det inte längre ackord, tonarter. Man lämnade tonarterna och körde på effekter istället. Och det gjorde musiken mycket svårare. Och det är fortfarande det mest komplicerade musik, skulle jag säga, vi har i världen. Ja, det finns komplicerade rager och sånt i Indien och sådär. Men det här är ju skrivet för hela orkestrar. Så att något motstycke finns inte. Och vi tittar på popmusik och sånt idag. Som populär musik som vi lyssnar på, rock och sånt. Det är ju på barocknivå. Det är tidigt 1700-tal med de ackordföljderna och så. Så att den nutida musiken är ju väldigt intressant. Men som sagt, svår att spela och kostar oss att spela. Därför att den har inte varit frisläppt. För när upphovsmannen har varit död i 70 år, då får man gratis spela musiken. Ja, man får hyra noter förstås. Ja, vår symfoniorkester jag var det. Ja, vad har vi spelat? Vi har spelat med många kända solister och bra dirigenter. Och för att nämna några, då vi har dragit stor publik. Till exempel Anders Elias drog ju, tror jag, mest. Då hade vi 2 konserter med Chess och Duvemåla musik. Men det var ganska många år sedan. Och sen har vi haft Robert Wells. Spelade för ett par, 4 år sedan var det, tror jag. Och det fyllde ju också aulan. Men en som också fyller aulan utan att vara i den digniteten känd, men i Järfälla känd, det är Ville Sundling. Han spelar ju fiol, andra fiol, och stämledare där i filharmonin. Och honom har vi haft som dirigent i många år. Och det är ju alltid kul att höra på hans mellansnack mellan våra låtar. För han har så mycket att berätta. Han har rest världen runt och spelat med de stora orkestrarna och filharmonin. Så att det kan jag verkligen rekommendera, att gå på en Ville-konsert om ni inte har varit på någon annan konsert tidigare. De är lättsmälta. Och där spelar vi också Strauss. För att vi har alltid vartannat år en 13-dagskonsert. Efter jul och vartannat år en Alla hjärtans dagkonsert. Och det är Villes konserter. Och då brukar det kunna vara fullt faktiskt i aulan. Och den tar 400 platser. Och får vi så mycket publik på varje konsert, då går vi nästan hem.
För att ekonomiskt så är det inte helt enkelt att ha en symfoniorkester. Skulle det bara vara amatörer, då skulle det låta för dåligt. Skulle det bara vara proffs skulle det förstås inte gå ihop. Men hur försöker vi balansera det lite? Så vi har stämledare som är professionella och får en liten, skamligt liten betalning. Men de behövs. De sitter i första fiol, andra fiol, i altfiol, i cello och en som sköter blås och slagverk. Och det, är en, ja, det räcker för att få upp kvaliteten så pass mycket så att det kan bli intressant att lyssna på. Ja, jag vill inte säga att vi kan jämföra oss med de stora orkestrarna i Stockholm. Vill man ha riktigt bra musik och bra, då åker man ju dit. Men vill man stödja det lokala musiklivet och amatörerna i Järfälla, då kan man gott gå på de här konserterna. De brukar vara ganska hyfsad klass i alla fall. Jag har varit på många amatörorkesterkonserter och jag tycker vi håller en hyfsad klass i Järfälla. Det går lite upp och ner, men för det mesta är vi lite över medel i alla fall. Om jag får säga det själv. Ja, men som sagt, det kostar ju att driva en symfoniorkester. Det mesta är personalkostnader. Alltså vi hyr in musiker när vi inte har det. Vi har dirigenter som ska betalas. Vi har solister som ska betalas. Och vi får in ungefär i biljettintäkter. Ni kanske är intresserade av summor här. Jag tar lite ekonomi här för det kan vara bra att veta. Vi får ungefär 170 000 kronor i biljettintäkter per år. Och då har vi 5 konserter på det så jag slår ihop allting. Det betyder att vi har lite drygt 200 personer per konsert i publiken i snitt. Detta räcker ungefär till hälften av våra utgifter. För det är, lokalhyrorna är ganska höga. Men framförallt personalkostnaderna, nothyrning. Det är massa små utgifter, mycket PR. Vi ska trycka upp program, generalprogram, affischer, flyers. Sånt där kostar också. Så halva summan täcks av biljettintäkter. Resten täcks av kommun. Vi har privata sponsorer, företag i Järfälla. Vi har Kulturrådet, Statens kulturråd som delar ut pengar också till orkestrar. Och studieförbund som heter Kulturens just nu. Men vi har haft ABF och vi har haft Medborgarskolan tidigare. Och på något konstigt sätt så går det här runt, men vi skulle behöva öka vår publik. Vi gjorde en satsning för 5, kanske 7 år sedan då vi drog igång en vänförening. Eller vi drog inte igång, men vi kunde inspirera personer att starta en vänförening. Och det har varit väldigt bra, för de har hjälpt oss både ekonomiskt och med praktiska detaljer. Så att, och dra publik också. Och se till att, då har vi ökat publiken lite grann tack vare den här vänföreningen. Och den skulle man ju gärna se att fler gick med i. Det är, min mamma är med där, hon är sekreterare där. Det är lite släktföretag det här. Och Lena Ulin som bor granne med morsan, hon är ordförande just nu. Och man kan alltid anmäla sig till den här. Om man går på konserten då kan man skriva in sig och bli en stödjande medlem alltså. Och man får dessutom lite rabatt på biljettpriset då, om man blir medlem. Det kostar 170 kronor för att, som vanlig besökare. Och det kostar 150 om man är med i vänföreningen. Ja, det finns så mycket att berätta. Jag tänkte jag skulle, eftersom jag tog fram klarinetten. Och jag vill ju passa på att spela och göra reklam för den närmaste konserten. Och den är på lördag. Och då är det faktiskt Ville Sundling och Mats Widlund som spelar piano. Känner ni till honom? Han är en av Sveriges bästa pianister skulle jag säga. Han reser ju runt. Han är ju pianist. Han bor i Järfälla på Dressyrvägen eller någonstans där i Berghemsområdet. Och då ska vi spela den här. Om ni kan känna igen den. Det är huvudtemat. Det är Beethoven. Och det är första temat i
Beethovens åtta, första satsen. Och den är skriven i sonatform, så den har ju ett sidotema också. Det här är huvudtemat. Den går direkt på huvudtemat. Det är lite ovanligt för vad Beethoven. Han brukar ha en inledning. Men här går han direkt på, precis med de här tonerna. Först är det stråkarna, sen svarar faktiskt klarinetten. Nu spelar jag ju både stråkar och klarinett. Men klarinetten har svaret. Och sen kommer hela orkestern in. Och sen kommer sidotemat. Kommer jag kommer ihåg det. Och så vidare mer. Det är lite krångligt det här temat. Men det är andra temat. Och sen i genomföringen, det är skrivet i sonatform. Och då är det huvudtema, sidotema. Det kallas för expositionen. Sen kommer själva genomföringen. Och då blandas de här två temana. Och så slutar det med en repetition, precis som det ska göra. Då är det tillbaks till huvudtemat. Sen är det då andra satsen, tredje satsen och fjärde satsen. Och ja, andra satsen, då var han nämligen bekant, Beethoven, med han som uppfann metronomen. Så andra satsen, det är blåset, träblåset spelar så här. Bara ligger på. Som en metronom, det är ju en sorts klocka som ger takten, knäpper som man ska kunna hålla jämn takt. Va? Och så spelar stråkarna. Så där, tick, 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 den pumpar på. Och det är ofta som andra satsen är lite långsam, och det är den här också. Tredje satsen brukar vara ett scherzo när det gäller Beethoven. Någonting som går i snabb tretakt, så man slår det på ett slag i takten. Fast det är en, två, tre, en, två, tre, en, två, tre egentligen. Men man hinner inte, så dirigenten slår bara ett slag i varje takt. Men just den här symfonin har Beethoven gjort ett undantag. Här är det faktiskt en långsam menuett, precis som de andra, Mozart och Haydn, de skrev alltid tredje satsen, var en långsam menuett. Och det är ju det stora klarinettsolot där, där klarinetten får ta sin nästan högsta ton som slutton, och jag vågar mig inte på att spela det om jag inte får noter, för att jag kan spela slutet där så jag kan få fram det. Här har vi hela. Vi kör med såna här mappar. Och så har vi då noter. Och det var något annat. Det var pianokonserten som vi kommer att spela efter paus. Jag ska inte spela så mycket mer för er, men jag tänkte jag kan åtminstone presentera färdigt symfonin. Just det. Slutet på den här, den går så här. På minuetten. Ja, sen kommer minuetten tillbaka. Ja, sista satsen, det är mycket stråk. Den är ganska snabb, rätt livlig. Allegro vivace, snabbt tempo. Den, ja, som Beethoven brukar, storstilat och ett enormt långt slut. Det börjar nästan av halva sista sidan här, börjar slutet. Och sen bara matar det på. Bam, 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 bam. Bam, tadadam, tam, tam, och sen håller på i närmare 2 minuter. Så det är ett av de mest storstilade slut. Annars är det här en av de kortaste symfonierna, men det har ett av de längsta sluten. Ja, sen kommer vi att spela i efterpaus då pianokonserten. Den här da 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 di dam dam pam pa di til dam dam di dam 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 ta di ta ta di ti ta dam. Jättepampigt. Tre satser har den.
Men allra först så ska vi spela någonting som är roligt, för det är nämligen min son som har skrivit. Fritjof Palm heter han. Vi har nämligen fått in pukor. Vi har köpt pukor tack vare att vi har en sån snäll och givmild publik och vänförening. Så vi startade en pukfond förra året. Man kunde betala in och vi fick ihop 40 000. Och då kunde vi köpa pukor. Och det är ganska, ni vet, pukor, det är såna här kopparkittlar med spända dukar över. Och då har vi köpt två sådana och så har vår pukslagare, som nu mera heter Per David Nordlander, han har en egen puka. Det är lite nördigt att ha sin egen puka, men han har den. Och han ska då spela den här pukkonserten som är tre pukor och symfoniorkester. Och den heter Percussion Possession heter stycket och det är bara en minut, kanske två minuter långt. Så det är pukor och symfoniorkester. Men det blir nästa konsert då. Precis, jag kan ju avsluta då genom att säga att ni är hjärtligt välkomna på konserterna. Och att jag tänker också att ni ska få lite, alltså ni vet när de är, så ska vi. För dagen är det här nämligen precis klart, generalprogrammet. Så tack så mycket för att jag fick komma hit och göra reklam. Och jag hoppas att det biter så att några fler kommer på konserterna.